Mikael Persbrandt har varit med om en olycka. Han har blivit biten av en hund i ansiktet. Ja, det var förra veckan som Mikael Persbrandt filmade sig själv i den nya appen Periscope samtidigt som fans över hela världen fick ställa frågor till honom. Då uppmärksammade ett fan skådespelarens sår på näsan och Persbrandt berättade då vad som hänt. Hans hund Mojo skulle hälsa på sin husse men råkade då bita honom i näsan med sina, som Persbrandt beskriver, sylvassa tänder. Men det hela blev inte mer än en skråma och Persbrandt verkar nöjd för det.